ponnyer. Nu barn, vilka tror ni kommer att vinna? De små eller de stora? Vilka tror på de små? Och vilka tror på de stora? Ja, det var inte många. Vi får väl se hur... De är 12 respektive 16 år. Och då kan jag också berätta att de här hästarna, de tävlar också i fyrspannskörning. Då går de och drar vagnen och så sätter Anna och Fredrik två hästar framför. Och det var likadant med Rolfs hästar. Det var spannhästarna och han har också tävlat i fyrspannskörning. Så håll nu på Anna och Fredrik Limegård från Övik.